Då testar vi igen och ser vad som händer. Verkar det vara fel på ljudet sist när jag startade här. Spelet klagar igen på att jag installerar. Ja, tog vi bort dubbelljudet också. Jaha. Vissa miljoner spel får jag säga till. Det är inte så roligt att spela själv. Ska vi prova det en gång? Mansion direkt. Jag tror det är många som vill hoppa där eftersom det är alltid folk som hoppar där. Det var en gubbe. Det kan bli duell. Han hinner ner för två gubbar. Tre, fyra, herregud. Smäller direkt då, med andra ord. Taket här så är det bra för mig. Men jag kommer väl inte ända upp dit. Ja, det vet man aldrig i detta spelet. Smäller rejält, gör det. Caps. Okej. En annan pistol bara. Vill inte ha. Jag hörde någon, men det var det inte. Ligger en död utanför? Vi pistol igen, helt i onödan som vanligt. Syndrom jag inte kommer ifrån tyvärr. Ska vi dra ifrån och överleva eller inte? Ja, det är inte lika roligt. De är överlägger, de har ju börjat lota rejält. Här har ju ingen lotat, det verkar ju helt. Ingen galning har varit här. Scope, red dot. Quick draw. Ja. Så mycket mer kan vi inte ta på.
då får man besök här på. Sin semester. Då blir det ingen. Streamet lite tag. Jag skulle lösa ett ärende, ett jobbärende, fast jag trodde jag var ledig. Så är det när man jobbar ensam. Kom en tomte där. Tror det är han vi har att göra med. Smalde jag. Långt från där vi ska vara också. Så ingen rör sig där, så då fortsätter jag väl med någon slags loot här. Kommer det någon? Tack för den. Uff. Massa grejer här. Nej, jag är nöjd. Jag orkar inte byta. Det blir bara ett jävla problem till slut. Då är det väl dags att dra då, så vi inte fastnar som sist. Fordon lär det inte finnas här heller. Sten som ser ut som en bil. Okej. Red dot. Nej, skit.
mycket samtal nu när man är på semester fast man är på jobbet. Så kan det vara. Två tittare. Ja, varav jag är en. Trevligt. Så. Ja, en bil. Vart ska vi dra då? Det blir inte lätt detta. Drar in i smeten någonstans. Bara kommer över en anställd där. Fixar lite papper, så det tar en halvtimme kanske. Ja, ja. Så skickar jag meddelande sen igen till dig. Ja, oh, hej. Kanon. Så jag får väl försöka träffa på någon här som jag kan döda eller bli dödad av, men det verkar ju helt öde. Om man hade vetat var man ställde den jävla bilen också, så hade det varit lättare. Att man kan vara själv i den här stora staden ibland.
Compensator har jag väl redan. Oh ja. Han är alltid på den sidan. Min first aid, vad ska jag slänga av då? Den kanske får räcka. Vad mer? De skjuter jag inte av med. Så. First aid där. Vad var det mer för ordet som låg där? Quick draw. Nej. Jag tar en mask också. Så. Distans sikte eller så, det är ju tråkigt. Kan man inte göra mycket nytta här på ängen, men vi kan ju lägga oss ner och låtsas att vi inte finns på kartan. Kommer bil. Spännande. Ja. Uppe i bergen. Får vi se vad som händer med cirkeln.
innanför och de är givetvis, kommer säkert hamna där någonstans. Här ligger kvar för att springa sen. Helt stendött på fältet. Jag tror många kommer dö utanför playzone, men ska vi göra åt det. Ingen löse alls. Som är ute och finåker. Tänk vad fint mot droppen nu med. Haft 8 gånger. Där var det färdigt. Fan, sköt den bra. Den här gången, den smäller mycket alltså. Det är någon eller på väldigt nära håll. Fan, har jag tog mitt vapen vägen. Vad fan händer alltså? Nej, det var dåligt. Okej, han hade jag ju tagit lätt annars. Men jag kommer strax.